Lang. Lang har med sig Karlberg. Lang gör det där själv. Oskar Lang gör 4-2. Det är Kalle Schelin istället som trycker klubban och pucken går in. Leksand bryter det döda målläget i Tegera Arena. 1-0. Och så är det fint. Lang! Pucken glider ut från ett stängt område och Lang är där med klubban och slår in 4. Leksands spelare, då kan det bli friläge för Oskar Lang. Oskar Lang gör mål! Fyra ifrån. Ekberg via runden. Leksand får behålla den in mot Lang! Med fart hem och tvåa för Leksand. Jätteläge nu för Olas. Och vilket mål! Det är från Lang fram till 1-0. Leksand bjuder hemma publiken på ett riktigt snyggt ledningsmål. Passningen är bra. Över till Klus. Och där sitter också reduceringen. Där Oskar Lang sätter 5-2. Oskar Lang målskytt. Nu för att skymma Armalis. Han får pucken också. Tillbaka mot Verbeek. Och in mot Lang. Där är Lang och där är 1-0 för Leksand. Powerplaymål från Dalalaget. Tidigt i tredje. Gör sig fast igen med Leksand och får iväg skottet mot Rifalk. Och så kommer det där för Lang och då kommer ledningsmålet. Ja, de får utdelning för den högin. Keiro. Och så kommer läget för Forsberg i turen i mål. Leksand har kvitterat Oskar Lang. Nej, det är ruggigt bra stämning. Oj, nu kommer det gå fort. Ja, för det är Oskar Lang som sätter fart på sin skridskoåkning. Lang mot Antonsen. Och han gör mål! Bra uppfattat utav... Åh, här kommer kvitteringen! Det är Oskar Lang som gör mål strax efter den där jättemöjligheten. Och med bara 7 sekunder kvar på 5-4-spelet så får Leksand utdelning. Och... Såklart. Leksand efter 3 raka förluster i början har riktigt kommit igång. Här kommer Oskar Lang och då leder Leksand! Abbott får inte igenom skottet. Lang tar över. Släpper den till Abbott. Zachrisson där framför mål. Lang skjuter i mål! Oskar Lang kvitterar till 1-1. Med 55 sekunder kvar på perioden.